Där är vi igång. Jag ska spela spraken. Åh nej, inte trollet Tryggve. Vilken vacker dag vi har. Ja, visst är det hemskt. Jag tänker genast gå hem och dra för gardinerna. Göteja. Jaha, det finns bara tre spel alltså. Men ja, då börjar vi med den här. Aktiebolaget Häxan Surtant. Hjälp figurerna så att de inte träffas av häxans ballonger. Klicka först på en figur och sen på en av rutorna bredvid för att flytta figuren dit. Samla guldmynt för att få bonuspoäng. Wow. Nej, så där ska du inte alls göra. Gå och fika istället. Spela. Okej, jag har tre liv. Just nu är det ganska lätt, men det är ju bara för att jag har bara börjat nu. Men okej, det är rätt många ballonger bara för första. Jaha, det står där hur många ballonger de kommer kasta. De kommer kasta 137 stycken. Fan, nu är de två. Okej, det här är faktiskt mer svårare än vad det borde få vara, okej? Ja, nej! Nej! Ja, där fick du tydligen. Nej, nej, fan! Nu är de tre! Och så är det 117 ballonger kvar. Vad i helvete? Det kommer ju ta jätte... Oh shit. Jag har bara bestämt nu att han i riddarrustningen får helt enkelt vara han som samlar mynten. Och de andra får försöka att inte bli träffade helt enkelt bara. Okej, blir det fyra stycken då blir jag fan lack på det här. Åh, nej. Åh, fan, fyra stycken. Åh, nej! Bra för mig! Kul för dig, häxan Surtant, men jag vill inte bli träffad, okej? Okay? Nej! Nej! Äntligen kan jag sitta på mitt rum och ha tråkigt utan att bli störd. Nej! Ja, 27 975 poäng. Det är ändå inte så dåligt. Eller något, jag vet inte. Det känns ändå bra. Typ. Det finns ju liksom ingen high score att komma åt eftersom att det inte är liksom live längre. Men du har ju spelat saftattacken, var det där. Jag tänker inte spela det igen för det där var för stressigt. Så nu tar vi trollerim. Åh nej, inte en kund. Jo, nu kommer kunderna. Ingen kund, utan någon som vill hjälpa dig att trolla fram några riktigt elaka saker att skrämmas med. Du gillar ju elaka saker. Jaha, ja elakt det är ju bra. En liten stund då. Hjälp till nu då. Ge mig två saker att trolla ihop. Okej, vad ska vi trolla? Vad ska vi trolla för någonting? Vad ska vi ta för någonting? Gås? Svan. Ja, det var en svan, men ja, vi tar svanen. Fis. Fis och svan. En stolt och ståtlig svan. Och kungens ädla fis. Nix. Men häxan, du får inte glömma att berätta att trollformler bara fungerar om de rimmar. Ja, men vad fan. Det kunde de ju ha sagt. Så det ska alltså rimma. Okej, då ska vi se här. Sill. Sill och pupill. Hur fan skulle jag veta att det där var pupill? Det är en burk med ögon. Hur skulle jag veta att det var en pupill? Bok. Snok. Snok och bok. Men det var ju schysst att de, när jag redan har gjort fel första gången, säger att så här ska du göra. Trevligt. Jag blandar med en bok.
Nu borde det gå. Och det blev en glasögonorm. Vilken fräck glasögonorm. Där fick han. Wow. Dagmask. Dagmask och tändsticksask, det rimmar ju. Tändsticksask. En slämmig liten dagmask. Förenas med en tändsticksask. Undrar vad det blir för någonting. Det här är verkligen så här. Vad? Lysmask. Vad kan jag göra med en sån? Den där lysmasken kan jag lägga in i en burk och ge till trollmor. Fullständigt meningslös. Jag tycker det är synd att vi inte har såna här barnprogram längre där huvudkaraktären är sur hela tiden. Jag saknar det lite. Grisskalle. En katt och en skatt. Tack så mycket, ett sten, ett S. Skatt. Tror jag det uttalas. Tack för att du började följa mig. Kan den vara användbar till något? Jag måste försöka lära mig att prata dit. Nej, en elak sköravakant. Hej, det där ni är. Jag måste genast gömma mina pärlor. Utmärkt, men nu gör vi något ännu läskigare. Nalle och Skalle, den kör vi på. Det blir då typ så här. Vi gör vår egen variant av, så här budgetvariant av Cubone. Du ser Nalle och en medeltida skalle. Aha, titta nu då. Nu blir det säkert något riktigt elakt. Åh, vilken gullig hårdrocksbebis. Hoppas jag får... Hårdrocksbebis? Åh, jag hatar gulliga bebis. Va? Hur tusan... Så alltså, kombinerar man en nalle med en medeltida skalle så får man en hårdrocksbebis. Okej. Okay. Ja, det får det vara så. Fis. Tar vi fisen och grisen då? Gris. Kungens ädla fis och en bökig gris. Kan det vara något? En snuskig stank från en så vacker flaska. Ja, visst var det. Kvast. Kvast. En gammal sopig kvast. Och en fågel vid namn Trast. Så där ja. En flygande kvast. Det måste vara en läskig häxa i närheten. Pupill och sill. Ögats svarta pupill. Ja. Tjena, Kevin likes big balls. Är bowlingklot eller typ pilatesbollar eller vad? Jaha, vad kan man ha en sån där till då? Tänker för sort boll. Det var den största styrfena jag någonsin har sett. Fotbollar. Bravo! De var inte jättestora bollar, men visst. Ja, jag vet exakt vad han menar, men jag kan väl skämta lite om det. Banan. Det är just det som är roligt när det är liksom så att göra det de inte tänker på. Banan. Och en stolt och ståtlig svan. Kan det vara något? Vilken vacker guldsvan. Den kan simma i min kungliga sjö. Nej, usch, vad fin den var. Jag dricker apelsinläsk. Ja, men då vet jag det.
Tar man banan och kombinerar med en svan, då får man en guldsvan. Det tycker jag att det borde de här alkemisterna ha lärt sig, att de skulle bara använda banan istället för att använda sitt egna urin som de gjorde. Så hade de lyckats med att framställa guld. Ja, där är ju lysmasken. Jaha, nu har alla sakerna hamnat här, så där har vi guldsvanen. Det här var löjligt enkelt. Nu ska vi se här. En häxan. Det är ju fusk att hålla någon i handen när man balanserar. Tyst med dig, prat, gubbe. Är det någon som vågar utmana mig på Internudda torg, kanske? Jag tycker det är lite kul när det liksom bryter fjärde väggen så här. Okej, nivå 1. Vem som ska anta häxans utmaning? Okej, vem ska få spela? Prinsessan blir det. Du springer fram och tillbaka med piltangenterna och hoppar med uppåt pilen. Tog jag inte prinsessan? Samla pantburkar för att få poäng. Men var försiktig så att du inte nuddar marken. Lycka till! Spela. Okej, tog prinsessan. Men, okej. Var det inte piltangenterna? Okej, just nu kan jag bara hoppa. Men det funkar inte. Okej, nu bara testar vi trycka varenda tangent här och ser om vi... Ja, jag testar oast också, men det funkar inte heller. Nej, det funkar inte. Då testar vi. Vi startar dem. Välj vem som ska anta. Okej, då tar vi killen då, eftersom att tjejen inte fungerade. Fram och tillbaka med piltangenterna, ja. Och hoppar med uppåt pilen. Mm. Samla pantburkar för att få poäng. Ja. Men var försiktig så att du inte nuddar marken. Nej. Lycka till. Tack. Spela. Nej, jag verkar bara kunna hoppa. Ja. Just nu spelar jag, försöker jag spela häxans surtant inte nudda torg, men det går inte. Nej. Ja, det var allt för häxans surtant. Jag vill inte